Hej yo YouTube! Vi är tillbaka med en ny dansstopp. Det var ett par månader sedan sist och vi är tillbaka nu i Tilted Towers. Detta var sjukt uppskattat av de som var med och jag hoppas ni gillar videon. Före vi drar igång, glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar när ni är färdiga så kör vi igång. Det är en jävel som härmar mitt namn, där vet ju liksom. Han gör det, vilken jävel. Ja. Jag ska bara bygga upp en liten. Du, Kevster, du borde väl få toka innan va? Ja, länge sen. Oj du. Alltså, innan du var född. Galaxy Fish Squad. Du är på gammal den här, du vet inte. Nej, men jag bodde i Tokarp i Jönköping när jag var typ 11 år. Ja, jag bor här uppe på gräs. Alla kör har fått med det. Jag bor här på gräs. Får alla plats här? Det är grabbar. Vad är alla? Här, kom till mig, ställ dig på rad här. Jag vet. Kevin, jag har material till dig som klassat. Ställ dig på rad. Vänta på mig. Ja, bästa. Tack. Hej Kevin. Ställ dig på rad nu. All right. All right. Nu ska jag bara ta upp Discord på telefonen så jag kan styra musiken. Banna mig för att jag inte kan sköta mig, titta. Jag dansar redan nu. Ja, nu får ni ställa er. Kom igen, boys. Räknas detta som en dans? Ja, ni får dansa. Ställ er nu då, så kommer jag playa musiken. Åh, där har vi Renegade Rage. Kör vi. Den som dansar, den som slutar dansa sist, den förlorar. Kör, vänta. Hej, det är en jävla Reek-expert här. Anton. Det är en Reek-expert här. Va? Jag glömde bort att jag skulle sluta dansa. Kevster, jag ska bara testa en sak om det funkar att sluta dansa så här. Ja. Tänk på att köra danser, inte stå med någon sån här larvgrej, utan danser. Kevin, kan du ta nästan? Jag har ingenting. Va? Du måste dansa, Karlsson. Bom bom. Aj. Kan ni gå, kan ni trycka ihop er? Kan ni trycka ihop er? Kör vi. Dra snabbt käket. Jag såg inte vem. Vem är det som skriker i bakgrunden hemma hos någon? Det är min lillebror. Kebabkling, kör vi! Jäklar vad han gapar! Jag får göra dem lite på klar. Oh! Hur fan ska jag hinna med det där? Jag har pausat låten på telefonen. Oh. Look. Jag ser inte alla som liksom dansar, det är svårt.
jag ser ju inte. Laman. Vänta. Nej, jag ser inte, du vet. Ska vi trycka ihop oss lite då? Ja, vi går upp er. Ja, det är det. Ni är ner igen där. Wow! Den här dansen är så jävla torr. Den här dansen är så jävla torr. Det är ju, det var ju jag. Men vad fan? Trygg upp er. Men hallå, hallå! Trisse, din larvpelle. Kör vi. Får de expo där? Nej. Har sången en start? Nej. Hur fan ska jag hinna med det där? Aj. Ni gjorde typ samtidigt. Då trycker vi upp oss. Vänta med att dansa till låten börjar, annars borde ni egentligen bli dödade med. Maha! Jag måste lägga mister. Tack till. Tagga till, boys. Ta det till efter. Säg stopp. Nej, det är alltså det är lite bra det. Nu måste vi skynda på. Du dansar inte ens. Va? Charles. Jo, den dansade. Jag såg inte att han dansade. Alltså, körde du världens mest stillastående dans, eller? Jag körde bäst. Jag såg inte att han. Stängde av för snabbt, bro. Ja, du gjorde något fel i alla fall. Något fel gjorde du. Garanterat. Gjorde jag fel, chatten? Eller han? Ja. Du gjorde fel. Hur du gör fel? Sa du så? Dummer. Dummer. Fan. Jag ber om ursäkt, Sean, det vet du. Wow. Stormen. Ja, vi kör. Vi fortsätter, kom. Ska vi köra typ Evil Summon Sess eller? Nej, vi kan köra klart. Vi ska bara springa iväg från stormen. Har någon jump här eller? Kan vi köra det? Ingenting egentligen. Det här var ju roligt. Ja, och det är därför jag vill tänka. Han dansar och slutar dansa. Ja, exakt. Då gjorde han ju fel. Nej. Han dansar och slutar dansa direkt. Jag får kolla vodden sen. Se om alla skäller på mig onödan. Kolla bara. Ska bara kolla på replay eller någonting. Fan, vad skumt det är att bygga på ett nytt tangentbord alltså. Helt sjukt. Det är du värd en fiskpinne. Du är nytt idag. Nej, jag pajade mitt. Jag hade ett nytt hemma och mitt andra spelade jag i vatten på. I hela streamen. Det funkar inte. Knapparna var dog. Alla gamla fiskpinnar. Nytt idag. Han har fiskpinnar händer. Nu ska vi se. All right. Ställ ner det här fort. Vänta.
Eller är det bara tre personer kvar? Nej, fyra. Kör vi. Kom igen. Nej, jag vill bara komma till dig. Gå upp igen. Vem är det där? Madanna. Ja. Imorgon. Oh, det var jämnt. Bara. Vi får fortsätta med så vad fan. Kan ni Kevin? Ja. Kavla måste ju själva. Min kompis, han här skriver hela tiden vad är koden? Din kompis är en jävel. Alltså i din chatt alltså då. I min chatt. Ja. Han är västerförlorad. Ni säger det, men nu har inte jag sett det. Det är jag som ska se det. Åh, så jämt det är. Tagga till, nu kör vi, kom igen. Min kompis är att jag skulle läcka en kod. Ja, de klippade Kevin. Han där bestmatade, han som du trodde inte dansa. Ja, det var jag som gjorde fel, eller? Kolla ner telefonen och stoppat. Vilket svin jag är. I was too fast, bro. Sorry, Sean, min bröda. Ställ dig bra då, så kör vi. Nu skyndar vi oss. Nej. Nej. Va? Åh fan. Nej, alltså ni får ju köra en big fight eller någonting. Här får ni shot, här får ni köra, körror. Pickaxe. Jag har inget bygg alltså. Ja, men fixa bygg då. Pickaxe alla tre. Ja. Men jag kan inte, jag kör aldrig. Vad har hänt med Elinor? Är hon sjuk eller vad då? Hon är sjuk, ja. Ja. Nej, hon är bakis. Någon som kan det för dig, när jag kan. Ja, men kör något annat då. Kör någonting. Simon Says. Nästa, du kan ju köra Simon Says. Nej, men det är bättre att ni får fightas. Men här får du köra världens minsta. Kom så får du köra världens minsta one-on-one. Här, ställ dig så får du köra shotgun one-on-one, den minsta. Kan du köra upp en? Ska vi typ köra... Kommer då? Ja, jag är så död, alltså jag inte... Kommer vi köra jägarboll i spökbasen? Jag kan ingenting om Big Fight. Nej, men det fixar ni. Kör nu! Oh, kom igen! Oh, han låg tag på dig! Nej, jag tog bara en annan. Nej, han ligger mot här! Snyggt, Maran! Oh. Lol. Nej, jag skjuter på mig! Vilket material hade du, Maran? Jag vet inte. Han fick slut på mig kastet. Vi kör en här, då kom så kör vi en snabb. Men jag har inget HP, jag har ingen chans. Är du taggad? Ja, men slå mig då. Slå mig fyra gånger. En, två, tre. Tack. Ja, det är bra. Bygg då. Vi kör på 45. Jag har inget bygg, det är slut. Nej, det är mitt slut. Nej. Jag fuskade.
på byggfighten, men jag hade inget bygg. Jag kunde bara dra två. Om det här kommer på YouTube, kommentera. Tristan är man. Ja, du måste komma på YouTube. Om det här kommer på YouTube, tittar ni på YouTube just nu på det här, så vill jag att ni kommenterar att Maran är bäst. Kevster fuskar och dödar en som var oskyldig. Kevster är en fuskare. Annars får ni gilla, dela, kopiera, allting. Fan att jag förstörde för Sean alltså. Kevster, vilken är